Nu är det dags att presentera årets nykomling inom parasporten 2018. Priset tilldelas den person som under det gångna året har gjort en anmärkningsvärd debut inom parasporten. Här för att dela ut priset välkomnar vi återigen Toyotas Jan Kasselöv tillsammans med Anna Ivarsson från Riksidrottsstyrelsen. Vad länge sedan. Årets nykomling. Anna, minns du när du var ny på jobbet någon gång? Ja, det minns jag. Och jag minns framförallt mina förebilder. De som jag har fått möjligheten att bli inspirerad av, utmanad av. Och också som har gjort att jag fått växa som människa. Mm. Och Jan, igen. Hur viktigt är det här med att faktiskt ge pris till en nykomling på det här sättet? Ja, men det är ju helt avgörande. Mm. Jag menar, vi är involverade i podiumprogrammet också för elitverksamheten. Precis. Men långsiktigt, framtidens elitverksamhet, rekrytering, det är ju hela grunden där vi får fylla på underifrån, där vi skapar kännedom om att det finns möjligheter, såväl som att naturligtvis få fler att kunna och ha möjlighet att prova på och vilja prova på. Det är avgörande. Jag blev nyfiken på dina förebilder. Vilka var de då? Ja, men det är de här personerna som kommer nära, som stannar upp och gör att jag lyssnar, blir lyssnad på. Som ser mig som den människa det jag är, snarare än kanske det jag gör eller uträttar. Utan ja, för den jag är, inte för det jag gör alltid. Då tar vi och tittar på de nominerade. Gärna det. Årets nykomling inom parasporten. Priset tilldelas den person som under det gångna året har gjort en anmärkningsvärd debut inom parasporten. Aron Lindström, alpin. Som nykomling till världscupen 2017-18 visade Aron Lindström att han kunde matcha eliten genom både en fjärdeplats i storslalom och en andra plats i slalom. Han var debutant och yngst i truppen på Paralympics 2018 där han som bäst tog en sjundeplats. Marika Weihinger, Race Running. Marika Weihinger dominerade på 100 meter under Race Running EM och tog historiens första guld på damsidan i sin mästerskapsdebut. Marikas målmedvetenhet och träningsvilja gör henne till ett föredöme för sporten. EM-guldet i Berlin kan bara börja på något riktigt stort. Nicolas St. Clair Maitland, Sydney. Debutanten Nicolas St. Clair Maitland klarade EM-kvaltiden i november 2017 och fick chansen att representera Sverige i ett internationellt mästerskap för första gången. Väl på startpallen slog hon till med två bronsmedaljer. Starkt debutår i konkurrensutsatt idrott innan om en ljus framtid. Jaha, nu är det spännande. Ska vi sprätta? Ska jag hålla micken, Anna? Så, eller ska ni hjälpas åt? Samarbete. Årets nykomling inom parasporten simning. Nicolas St. Clair Maitland, simning. Debutanten Nicolas St. Clair Maitland klarade EM-kvaltiden i november 2017 och fick chansen att representera Sverige i ett internationellt mästerskap för första gången. Väl på startpallen slog hon till med två bronsmedaljer. Ett starkt debutår i en konkurrensutsatt idrott vittnar om en ljus framtid.
Grattis, Nicola. Vi gör så här med nykomlingar. Vi testar dem liksom. Sätter dem lite svårt till i lokalen för att kämpa lite. Och klarar de det, då klarar de allt. Nicola, där får du en mikrofon. Vad var tuffast egentligen? Kom upp här på scen eller alla dessa tävlingar du har genomgått? Ja, nej, ungefär samma. Kanske. Det är ungefär samma. Och pulsen då? Är du mer trygg i bassängen än här på scenen? Åh, den är nog samma som den var samma. Innan loppet. Ja. Du, vad ska det här ta vägen nu då? Årets nykomling, vad har du för mål? Ja, det vet jag inte om jag vågar säga. Det Säg dem! Måste Säg någon dem. Knacka på trä liksom, men... kanske Tokyo eller Paris eller vad det nu blir. Men ett Paralympics i alla fall, eller? Ja, precis. Bra! Underbart. Härligt! Man ska uttala sina drömmar. Jag tänkte bara när vi har en simmare med. Vi har, det är mycket, mycket snack redan ikväll om just simningen. Vad är det som gör att ni har blivit sånt team? Att ni skördar sådana framgångar? Alltså, det kan man väl se. Liksom, första priset har vi varit förbundskapten. Och sen så, vi har väl tre... Ja, vi är väl totalt tre simmare som är nominerade och det är ingen slump. Vi har den bästa sammanhållningen kan jag definitivt säga. Vi är bästa teamet. Bara att skörda medaljer men att vi är vänner. Så att det är ett härligt gäng och vi har sjukt kul tillsammans. Härligt. Vi ger en stor applåd. Årets nykomling. Ska vi gå fram här och bli fotade också.